Men jag vill i alla fall också säga välkommen till er allihopa. Och det är ju trevligt att det saknas stolar. Det är en av de trevliga problemen här i världen. Vi ska idag tala om ansvar. Mitt ansvar, ditt ansvar och Guds ansvar. Och jag kan i alla fall säga att Sören och jag var mycket glada igår. Någon hade tagit ansvar för att röja snön ur vägen så vi kunde åka ganska så bra upp hit på A4 nerifrån, eller E4 heter det, nerifrån Klint. Sen tycker jag också när man är i den här lokalen och utsikten och en massa härliga människor att kunna vara glad över att det är någon som tar ansvar för att dessa träffar äger rum. Att det finns möjlighet att gå hit till Hälsans hus så ofta och få lite andlig spis. Och där är det ju Lasse och det är Andrew och det är alla möjliga här hjälpredor som tar hand om det. Saker och ting gör inte sig själv, det vet vi. Så tack ska ni ha för att ni idogt år efter år håller på med detta. Ja, min upplevelse är att när det gäller det här med ansvar så är det ett begrepp som faktiskt finns överallt hela tiden i vår samhälle, i samhällsdebatten, i den politiska debatten. Överallt upplever jag att det handlar mycket om att egentligen kanske ganska mycket om att beklaga sig över att det är någon som inte tar ansvar. Har ni någonsin beklagat över att ni tycker det är någon som inte har tagit tillräckligt ansvar? Man kan ju fundera, är det föräldrarnas ansvar att fostra barnen eller är det skolans ansvar? Hur tar föräldrarna ansvar för barnens skärmkonsumtion och vad gör skolorna? Det är bara ett område. Men vilket område vi än går in i samhället upplever jag att det är mycket tal om ansvar. Sen vi flyttade till Danmark för 3 år sedan så har det varit åtskilliga av ministrarna som har inkallats till höringar. Alltså, ja, de ska redogöra för hur de har använt sina befogenheter i sin maktposition. Om de har tagit för mycket ansvar eller de har tagit för lättvindigt på sitt ansvar och så vidare. Och jag har en känsla av att det är likadant här i Sverige, är det inte det? Och det är väl inte många regeringar som har kommit till makten utan att man har undrat om, eller att de ger uttryck för att det är den och den problematiken, det var på grund av regeringen innan som gjorde sig och så. Så överhuvudtaget så är det ett oerhört hett område egentligen. Lite intressant så vilka ord man använder. Tidigare så var det mycket att man la skulden på andra. Det är deras skuld. Men nu har det hänt någonting med språket. Att man mer pratar om att ta ansvar. Och jag upplever det egentligen mitt i allt detta är mycket positivt. Därför att detta med att placera skuld, det är så manifest och det är lite bakåt konserverande. Varemot när man pratar om ansvar så finns det ändå en öppning mot att här finns kanske lösningsmöjligheter att ta bättre ansvar. Men jag upplever också att vi själva i våra liv så blir vi hela tiden konfronterade med vad ska jag ta ansvar, vad ska jag göra, hur ska jag använda mina kompetenser eller mina resurser. I tåget hit så kom det tiggare och ni dagligen här i Stockholm nästan möts av detta, ska jag ta ansvar för de som är hemlösa? Hur mycket ansvar ska jag ta på jularna när vi får, eller generellt så får vi uppmaning om att betala till världens barn, till Röda Korset, till SOS Barnbyn och till alla de här fantastiska organisationer som rent faktiskt tar ett jättestort ansvar där ute i
samhället och ute i världen. Hur mycket ansvar, gissar jag, är det någon som inte har reflekterat, hur mycket ska jag, vad ska jag ge till? Vem ska jag ge till och hur mycket ska jag ge? Och det är bara ett av alla områdena. Sen är det alla de här personliga konflikterna. De stora konflikterna i världen, men också våra personliga konflikter. Då tror jag faktiskt att många av dem, om det är på arbetsplatsen eller där hemma, så handlar det mycket om hur är ansvarsfördelningen här. Jag tror på många arbetsplatser så är mycket konflikter. Det är på grund av att det är någon man tycker inte tar ansvar. Ofta är det kanske ledningen och så vidare som man har den klagomål så att säga. Och hela tiden så är det ju också en fråga, ja, men vad kan jag själv göra? Och där hemma med om det är partner eller det är barn, hur mycket ansvar ska vi ta för våra barn? Och ibland så kan man också tänka, tar vi för mycket ansvar? Det är också många som har den problematik gående. Tar jag för mycket ansvar i olika situationer? Och på vilket sätt? Alltså, vi kan fortsätta här. Det är oändligt många områden där detta med ansvar verkligen är aktuellt. Och generellt sett vill jag säga, i stort sett alla konflikter, där finns det ofta ett försök på att ge ansvaret bort till andra eller lägga ansvaret hos andra än sig själv. Jag vet inte om ni har upplevt det. Det är inbyggt, vill jag nästan säga, där vi kommer från, djurriket nämligen, att vi lägger skulden. Martinus han använder faktiskt också uttrycket skulden, har jag sett nu här när jag har tittat på olika texter i förbindelse med det här föredraget. Så pratar Martinus faktiskt en del om skuld. Och jag upplever att idag så är skuldbegreppet inte lika gångbart som detta med att prata om ansvar. Och det är också intressant ute i samhället så har ansvarsbegreppet också blivit mer och mer att människor ska ta eget ansvar för sin hälsa. Det är så mycket kunskap om livsstil. Så nu lägger man också till individen mer och mer ansvar för sin hälsa. Ja, men skriver man motion ut på recept och alla dessa saker. Men man lägger över till människorna att göra, att ta ansvar. Allt detta är ju faktiskt också mycket positivt. Sen har vi ju också vi har ju faktiskt den här vackra planeten där vi befinner oss på. Det är ju ganska fascinerande. Och här har vi också mycket att kunna, inte minst när det gäller den globala uppvärmningen, men många andra saker också. Så är det ju också ett stort diskussionsområde. Nu har jag lärt mig lite av Rune här. Därför att det är många av forskarna, det vi hör mest om i medierna, massmedierna, det som är, kommer de flesta vi hör genom nyheter och så vidare. Där har man ju den inställning att det är man-made, alltså det är vi människor som har ansvaret för den globala uppvärmningen. Sen har jag nu förstått att det finns oerhört många forskare, jag känner ju den danska, eller jag känner honom inte, men jag känner till att han finns. Svensmark heter han väl, den danska forskaren. De som menar, nej, det är inte alls vi människor som har ansvaret. Det är det stora systemet, det liv vi lever i. Det är ju som Martinus säger, ja, men jorden är ju ett levande väsen i sig själv. Och där kan det ju vara intressant att se hur är förhållandet med ansvarsfördelningen mellan makroindivid och mikroindivid. Och det ska vi komma lite tillbaka till också. Mest i andra hälften av den här eftermiddagen. Men det är ju en stor problematik. Men ju inte bara när det gäller den globala uppvärmningen. Det finns ju inte någon här på jorden som inte tycker att vi ska ha fred i världen. Och så kan man ju fråga sig,
vem är det nu som har ansvar för freden i världen? Är det de här gubbarna? Och alla de andra som är i de här maktpositionerna. För det är ju ofta så att man säger att med makt så följer ansvar. Ju mer makt man har, desto mer ansvar har man. Men är det nu så att det är de här individerna som har makten? Och här är det ju då allting, mycket i alla fall, vänds på huvudet när man börjar se saker och ting utifrån den andliga vetenskapen. För vi kan göra en massa beräkningar på hur mycket fredskonferenser det hålls och hur många bomber som slängs och vad människor rent faktiskt gör här på den fysiska arenan. Men är det där ansvaret ligger, så att säga? Är det det som är det egentliga skeendet i det där? Är det det som är orsaken till, fred eller icke-fred? Och här är det ju Martinus, han kommer med ganska så kraftigt citat som jag vill läsa för här. Från en artikel som heter Skyddsänglar i nationens tjänst. För han beskriver ju just att egentligen, eftersom människorna vanligtvis i verkligheten alls inte förstår vad det är som för sig går. Tror de att det är den eller den diktatorn eller den framstående demokraten som är skuld, apropå ordval, skuld till förhållandet. Och så dömer man utifrån detta. Är det inte utifrån detta man bedömer Lenin, Stalin, Hitler, Mussolini, Roosevelt och Truman? Tror man inte att det är dessa människor som har bestämt världens gång? Och så kommer Martinus kraftfulla dom. Men något mer naivt kan icke tänkas. Så det måste ju betyda att det varken är Trump eller Putin eller Erdogan eller de andra eller Löfven och så vidare som bestämmer hur saker och ting ska bli. Och som har det egentliga ansvaret. De har något med sakerna att göra, men på vilket sätt? Hur hänger det ihop? Så den stora frågan är ju fortfarande, vem är det då som har ansvaret och hur ser det egentligen ut? Och här är det ju då Martinus kommer med den ganska så för människor som möter det första gång och kanske om det är mycket nytt. Ja, då är det ju ett mycket kraftfullt påstående som Martinus kommer med. Varje individ har själv det absoluta ansvaret för sitt liv och för sitt öde. Det betyder alltså, om jag hamnar i en fredszon eller en krigszon, eller vad jag än upplever, eller faktiskt vad en nation upplever, då är det denna nation eller denna individs eget skapade ödessituation som man hamnar i. Och det får man ju säga. Jag vet inte hur ni reagerade första gången ni mötte detta. Men vid närmare eftertanke och ju djupare man kommer in i ett heltäckande så att säga världsbild som Martinus ju har gett oss. Då börjar man att känna, aha, då kan jag kanske börja sänka axlarna. Då kan jag börja att få ett helt annat sätt att förhålla mig till livet på. Jag behöver inte oroa mig så mycket i bästa fall. Nu ska jag inte säga att jag är perfekt till att inte oroa mig för vad som händer. Men det ligger i detta en oerhört gåva till oss när vi börjar förstå hur sakerna egentligen hänger ihop som Martinus beskriver det. Och där vi har problemen, det är när det är mörker i världen. Och Martinus beskriver just, ja men mörkret det är på grund av att vi inte har förstått detta. Det är i stora drag en av grundorsakerna. Vi håller på att vill straffa andra för att de inte tar sitt ansvar. För att de gör någonting med mig som jag inte önskar. Och jag upplever att de har ansvar för det som jag råkar ut för.
Har ni någonsin förberett någon annan någonting? Ja, det är jag faktiskt helt säker på vi har. Och jag upplever att det händer nästan dagligen. Att man går in i den här och tycker saker och ting är inget bra. Att människor inte gör så gott de borde göra och så vidare och så vidare. Igår morse då hörde vi på radion i Danmark och det fick vi liksom vända många gånger. Jag väntade ett par gånger efter jag kommit till Stockholm också. Att regeringen nu tycker i Danmark att barn skolkar i skolan. Det gör de väl också i Sverige i ganska stor utsträckning. Och man tycker det är problem. Och hur vill den danska regeringen gripa an detta problem? Jo, man har kommit på att man ska ta bort barnbidraget. I de familjer där barnen skolkar. Så man höll nästan på att få morgongröten i fel strupe. Man känner, ja men detta är ju verkligen ett gammalt skuldtänkande apropå ansvar och så vidare. Men vi kunde prata jättemycket om detta tilltag. Men det är ju, som Martinus också beskriver, något som, alltså vi lever i en tid där mycket av det rester av till exempel skuldbeläggande strafftänkande. Det är ju ett strafftänkande att det kommer att hjälpa om vi bestraffar. Och här är det ju Martinus har ett helt annat syn på det. Bland annat på grund av att man ser att vi var och en är herrar i vårt eget liv. Vi ska komma lite närmare in på det. Men här vill jag också gärna komma med en liten trailer till maj månad. Där händer det något historiskt. Och det är att det kommer en ny bok. En ny Martinus-bok. Och det är ju ganska fantastiskt och det händer ju inte så ofta numera. Men jag har haft förmånen att läsa korrektur på den svenska utgåvan som kommer till maj. Och det är alltså 15 föredrag som Martinus höll vintern 1955-56. Så det är alltså mer än 60 år sedan. Och dessa föredrag har ni sett brottstycken av, ni som har läst symbolbok 5 och 6. För det är mycket från de föredragen som är grundtexten till de symboler som har förklarats där. För det är det enda stället man har bevarat Martinus förklaringar till just dessa symboler. Men här kommer alltså 15 föredrag där Martinus intention var att beskriva hela världsbilden. Och det tycker jag han gör på ett sätt som är unikt och som är, jag vill ge Ole rätt när han säger, Ole Terkelsen, det är han som håller lite i denna transkribering från ljud till text då. Att den boken kan mycket väl bli boken, alltså introduktionsboken. För det är en bok som har 76 av Martinus 100 symboler. Och jag upplever att han skulle alltså förklara hela det här världsbild som han i övrigt använder var 8-10 000 sidor, hur vi nu vill räkna på att utdjupa. Men här får vi det alltså på vad det nu blir en 300 sidor, gott och väl är det väl. Så det är faktiskt mycket häftigt tycker jag att vi står inför denna release av den boken. Och jag har faktiskt tillåtit mig att ta lite citat med idag från den boken. Vad gör man inte i reklamens namn här? Nej, jag tror inte jag behöver det egentligen. Men jag tycker bara den boken är fantastisk på så många olika sätt. Och just detta med varför vi är kvar, att det är så mycket mörker kvar, att vi fortfarande ibland tänker i strafftänkande, att vi kommer framåt genom straff. Ja, det beskriver Martinus ju så här i ett av sina föredrag där. Att människorna måste bort från den väldiga villfarelsen att andra är skuld, apropå ordvalet igen, till deras öde. Denna villfarelse åstadkommer all förruttnelse i mentaliteten, i mänsklig samvaro, familjegemenskap och äktenskap. Ja, det ting finns inte där detta inte förekommer.
Denna villfarelse ligger bakom världskrigen. Denna inställning att det är de andra som är skuld till ens öde skapar en sådan förruttnelse som alltså är konflikter, sjukdomar och världskrig och det hela. Martinus lägger oerhört mycket vikt vid just denna förståelse av detta. Men för verkligen att förstå detta, då måste vi kanske ha lite mer av Martinus världsbild. Hur kan han hävda någonting sånt? För det är ju inte så det ser ut. Vi ser ju att någon gör något vid andra. Det är ju så det ser ut för våra fysiska ögon. Men här är det ju då Martinus lånar oss sin intuitiva blick. Och jag ska också säga att den här boken och i det här för symbolen som jag tänkte faktiskt att ganska snabbt använda. Där i boken, den nya boken, igen och igen och igen återkommer han till, det är riktigt, vi kan inte själva än så länge uppfatta intuitivt alla dessa kosmiska eviga principer och lagar och hur livet fungerar. Men vi har ändå en intellektuell förmåga till att börja lära oss att tänka logiskt och på det sätt sannolikgöra för oss själva, för vara en mycket individuell förstås, att känna en, ett genklang i vårt inre på att detta, denna världsbild är fullt ut logiskt. Så den röda tråden är bland annat, det är många andra förstås, men det är detta med att tänka logiskt. Och här är det att när vi inte tänker, när vi börjar lägga skulden på andra, ja, det är ett av de, ska vi säga, fundamentala områden där vi tänker ologiskt. Där vi i direkt kollision med livets egen grundton också. Med den energi som upprätthåller hela världsalltet. När vi försöker att skuldbelägga andra. Nu gör vi ju inte det så mycket. Men det kan vara bra att veta att det är en anledning till just förruttnelse. Till kortslutningar i vårt medvetande. Men det är inte lätt. Men det är en oerhört hjälp, tror jag många av oss kan vittna om. Att vi börjar förstå det mer och mer och mer. Att det blir mer och mer logiskt. Så vi mer och mer kan höra oss själva när vi faller i gropen. Som vi då gör ofta, att det är för galet och det är för galet. Och varför gör de si och så? Och varför tar de inte bättre ansvar? Eller vad det nu måtte vara. Och det kan vara EU och flyktingproblematiken. Det kan vara allt möjligt. Där vi kan ibland lyssna på vår egen ton, vår egen sätt att, att hantera det i vårt inre. Vårt eget, ja. Men jag tycker den här, när det just är att tänka logiskt, att förstå livsmysteriet. Den heter ju De 12 grundfacit eller livsmysteriets lösning. Så är den här symbolen unik. På mycket kort kan man säga, kortfattat kan man, nu är det ju ett av de symboler han har skrivit mest text till. Men vi kan ju göra det lite kortare. Men här använder han, upplever jag, logikens, tänkningens logiska lagar för att föra oss till en djupare insikt i vad är världsalltet, vad är livet egentligen för någonting. Och själva formationen är ju sol och egentligen med tre solar. Två här inne och en här ute också. Den orange färgen symboliserar det här djurriket. Vi behöver den här sanningsundervisningen. Och sen har han egentligen tre olika beskrivningar av dessa tre solar. Med den gulgröna färgen, med mikro, mellan och makrokosmos. Men också polstrukturen och känslor och intelligens, energi. Men jag ska inte komma in på det. Men sen också ljuset i stjärnan här, sol och stjärna är ju alltid ljus, är alltid metafor för visdom och kunskap. Och Martinus säger ju, har jag förstått det här så kommer jag aldrig att bli densamma. Skriver han faktiskt i inledande texten i trean. Så det är egentligen stora ord.
Men jag upplever här har vi essensen av, eller, ja, av kosmologin på ett vis uttryckt på det här sättet. Och han, helt enkelt så börjar han, jo, jag har också en, jag får den här känslan att man kan se det här symbolet i tre delar. De fyra första introducerande argumentation för att nå fram till en konklusion. Konklusionen egentligen, som jag kan avslöja redan nu, det levande väsendet. Det är en konklusion som är så gigantisk egentligen. Som han sen använder de... oj, den skulle inte vara där. Den där kan få slå vad står där. Sen använder han de sista till att förklara hur dessa levande väsens liv är strukturerat och för sig går, kan man säga. Så han börjar helt enkelt med att säga, ja men titta, livet, det är ju någonting. Vi kan ju inte säga att det inte är något. Det är fullt av olika nyanser och färger och storlekar och rörelser, allt vad det måste vara. Och det symboliserar han här med alla färgerna. Sen ber han oss titta närmare efter där ute. Ja, men vad är det vi ser? Vi ser en massa rörelser, vi ser en massa saker som ser mer fasta ut. Men allt vi ser på måste vi konstatera att det representerar kedjor av orsak och verkan. Vi har en projektor där uppe som är ett resultat av att man har satt ihop den och så vidare. Och så vidare. Vi går tillbaka tills man grävde upp malm ur jorden kanske. Orsak, verkan, orsak, verkan. Allt vad vi har med att göra är kedjor av orsak och verkan. Ja, när vi sen ber, så ber han oss med korset här. Där använder han korset för att uttrycka, om vi tittar på dessa kedjor av orsak och verkan, vad ser vi då? De ställen där vi kan överblicka, till exempel vet vi mer och mer om hur kroppen fungerar, så ser vi alla dessa rörelser, alla dessa funktioner, där finns ett syfte. Det finns en mening med dessa rörelser och hur det hela för sig går. Om vi har ett äppelkärna, ja men då kan den plantera den, det kan bli till ett äppelträ. En dag blir det ett äpple och vi kan få en ny kärna. Det finns ett syfte, det finns ett mening, det finns alla ställen vi kan överblicka. Finns det logik, ändamålsenlighet och mening. Och det är det Martinus symboliserar med korset. Sen argumenterar Martinus vidare, ja men har vi logik, har vi ändamålsenlighet, har vi mening, då måste det vara ett medvetande. Det är inget som uppstår ur inget, ur sig själv. Där finns ett medvetande överallt där rörelserna finns, uttryckt här med en bild av världsaltet. Och sen när han har sagt, det måste vara ett medvetande bakom alla dessa rörelser, så kommer han till den fantastiska konklusionen som är verkligen, ju mer man tänker, ju mer jag tänker över det de senaste åren, så tycker jag, ja men det är ju fantastiskt. Nämligen, ja men medvetande, det är ju levande väsen som har medvetande. Med andra ord, alla de ställen där rörelse finns där levande väsen som är bakom dessa rörelser, som har satt dessa rörelser igång som kommer här. Men det första, det är det levande väsendet. Här har vi verkligen världsalltets grundpelare. Här har vi essensen av vad är livet? Ja, det är ett hav av vibrerande, sammanlänkade, sammanvävade levande väsen. I makrokosmos och mikrokosmos. Det finns ingenstans ni kan sätta ett finger, rikta er tanke mot något där det inte är levande väsen. Och levande väsens uttryck. Det finns bara liv. Det finns bara levande väsen. Och sen beskriver han här de nästa. Hur dessa levande väsen. Ja, vi lever ju inte i ett vakuum. Vi lever med andra väsen levande. I en ständig växelverkan. Både med jorden och med det stora och det mikrokosmos. Jag och det uttrycker han på det här viset. Och sen är det också han säger. Ja, men. Vad är det i detta levande väsen som sätter alla dessa rörelser igång? Ja, det är
Där har vi kärnan i det levande väsen, det eviga jaget bakom rörelserna, som har en förmåga med de lila strålarna här att sätta alla dessa orsaksverkanskedjorna igång. Och här är det just den materialistiska vetenskapen skiljer sig från den andliga vetenskapen. Här är det livsvetenskapen, det är liv, levande väsen som är bakom det hela. Och sen utanalyserar han levande väsen som bestående av X1, X2, X3 som vi känner. Så här är, har vi, vad är världsalltet? Vad är det hela levande väsen och inget annat? Men hur lever dessa levande väsen? Ja, det är det han sen kommer till här. Jo, som liv inuti liv. Vi vill inte kunna leva utan ett hem, jordklotet. Vi vill inte kunna leva utan mikrokosmos, organen och så vidare som är våra redskap. Och hur lever vi? Ja, livet handlar om att uppleva det. Och det kan vi bara uppleva genom att det finns kontraster. Och att vi nu lever hela djurriket, hela, som det ser ut på jorden, med oerhört mycket mörker. Lyckligtvis också mer och mer ljus faktiskt, parallellt med, intressant nog, fast inte det vi hör så mycket om på nyheterna. Men ljuset ökar faktiskt också hela tiden. Men vi vill inte kunna uppleva mörkret utan tidigare ha upplevt ljus. Och det ljus hade vi inte kunnat uppleva om vi inte tidigare hade upplevt mörker. Och därför är det Martinus beskriver, ja, men allt utveckling och allt livsupplevelse för sig går egentligen i kretslopp. Från dygnskretslopp och alla kretslopp och det stora kosmiska kretsloppet. Och sen detta kretslopp, och här kommer vi också till detta med ansvarstagande och påståendet att vi är själva herre i vårt liv. Det handlar ju om att kretsloppet också gäller detta med att ta ansvar. Detta med att skapa vårt liv och uppleva. Nämligen, här beskriver Martinus, att allt vad vi skickar ut återvänder till oss själva. Så här upplever jag att vi har grunden. Och när Martinus också gör mycket ut av detta elfte facit, så är det just han kommer fram till. Ja, men tänk om det inte vore så. Tänk om det vore så att det är de andras fel. Att det är de som har makt över. Att det är de som har makt över dem. Att det är chefen som har absolut makt där. Att man, människor kan tillintetgöra andra. Att det kan ske alla dessa helvetes saker ute i världen därför att andra är dumma, så att säga. Tänk om det vore så. Då hade det inte varit kul att leva överhuvudtaget, eller hur? Men djupt i oss alla, i våra allas hjärtan, så finns den här längtan efter att det måste finnas en rättvisa. Det måste stå rätt till med tillvaron. Vi vill gärna ha det. Hur desillusionerad man än är. Så någonstans så vill dessa människor också, vilket Martinus i det första kapitlet, jag tycker han gör så genialiskt. Han säger, vad håller människorna på med? Att söka sanningen. Hur materialistiskt inställd man än är. I sin eventuella materialistiska forskning eller vad det än är, så söker man sanningen. Någonstans så finns det en drift att veta hur hänger sakerna ihop. Och faktiskt en drift mot den slutgiltiga sanningen, som jag ser det i alla fall. Och då är det ju Martinus konkluderar, allt är mycket gott med solen igen här. Allt är mycket gott. Men innan det kommer till att stå det, så vill jag bara ta det här med. Alltså det levande väsendet. Man har alltid sökt efter minsta partiklar och allt detta. Men det levande väsen, det är världsalltets minsta, största och egentligen enda enhet. Och svårt nog att begripa, så ingår vi till och med i en än större enhet. Men vi är enheter. Var vi än befinner oss, andliga till våra plan, vår mikroväsen och så vidare, så vill vi alltid ha en unik individualitet. Var antingen vi själva medvetna om det eller icke, så är vi enheter. Om än vi alltid är på kosmisk resa i olika faser av livets möjligheter till livsupplevelse. Och man kommer nog inte,
Och det betyder, alltså, jag bara skrev det för jag tycker det är lite intressant med sökande efter teorin om allting. För som jag förstår det, alla dessa krafter man gärna vill ha in i en matematisk formel, det är ju medvetande krafter. Det är sidor av levande väsen. Så den slutgiltiga formeln för allting, det är egentligen det levande väsendet. Och sen måste man förstå hur det levande väsendet uttrycker sitt medvetande. Om det är makroväsen, om det är mörk energi och mörk stoff. Jag kan inget om detta. Men om jag har förstått Martinus rätt, då är det medvetande krafter. Från who knows who, I don't know. Och för bara ett ögonblick att jo, allt är mycket gott. Och det är ju, är det inte fantastiskt att vi egentligen få lov att göra precis vad vi vill. Det är bara det med det att vi får ta ansvar för det också, det vi gör. Det är det som ligger i det. Och det är ju en frihet som ligger, som är en av delarna av att allt är mycket gott. Att, för är det något vi vill ha, så är det frihet, eller hur? Vad är det, något av det man värdesätter mest? Ja, vi kan prata om kärlek och visdom och allt möjligt. Men har vi ingen frihet? Jag vet inte om det är därför att man är kvinna och den första generationen när man får lov till exempel att stå här och så, eller inkarnationerna. Alltså för mig är frihetsbegreppet oerhört väsentligt. Och det är det denna världsbild faktiskt också ger en förståelse av att egentligen har vi absolut frihet. Sen kan vi ställa till det så vi begränsar vår egen frihet. Men vi får se om vi kommer in på det. Men friheten har vi egentligen. Men det levande väsendet, det ser vi ju ofta hos Martinus i det här symbolet. I denna tredeling, jaget, och här har vi hela alla de eviga lagarna och principerna och all vår erfarenhetsmaterial, talangkärnorna, som gör att jag hela tiden är en utveckling av mina andliga organ. Så min fysiska organism också är i ständig utveckling. Men den här symbolen som ni anar, denna tredelning. Det är ju den här enhet. Aha, hade inte tänkt. Varför kom den där? Ah, det är någonting med min animering. Jo, det var nog riktigt. Jag tänkte, nu har jag glömt hur jag tänkte. Men jag tänkte vi skulle läsa det här innan. Nästa steg nämligen. För här skriver Martinus under förklaringen till det här symbol 6. Det levande väsnets kärnanalys är alltså en oskiljbar kombination av livets tre största principer sammansmälta till en enda jätteprincip. Det levande väsendet. Alla principers upphov. Alla principers upphov ligger i att vi är levande väsen och hur vi använder vårt liv så att säga. Och ett av de allra, när det gäller detta med ansvar eller den grundläggande sida hos oss som levande väsen, det är ju det han uttrycker på det här symbolet som ju också är ett symbol för det levande väsen. Egentligen om man tittar på Martinus symboler så är det 20-30 av dem som egentligen uttrycker det levande väsenet på olika sätt och vis. Allt efter om han vill förklara polerna eller något kring ödet. Och här är det ju just ödeskapandet. Men inte bara ödeskapandet. Hela livsprojektet är att vi lever i en kropp vi hela tiden är igång med att utveckla och förvandla. Vi har vår andliga kropp med oss hela tiden. Och den består av vår jag förstås och sen detta flammkors, vår förmåga att skapa och uppleva. Både skapa och uppleva. Och det är det vi gör hela tiden. Vi skickar ut energier men de kommer allihopa tillbaka till oss själva. Så här har vi det energihav som vi hela tiden lever i. Och som avgör på vilket sätt vi flätar in i. Hur vi vävs ihop med
andra. Men det, och här kommer Martinus ju då återigen med ett häpnadsväckande uttryck för människor som inte har hört det för. Det är denna princip som ligger till grund för världsalltets kulminerande rättvisa. Vilken innebär att ingen i absolut mening kan lida orätt och ingen kan göra orätt. Ingen kan lida orätt och ingen kan göra orätt. Jag rekommenderar inte att gå ut och säga det till vem som helst. Om kriget i Syrien är på tapeten eller något annat hemskt. Men det är för oss som individer en fantastisk visdom att ha med oss som kan vara med till att stävja några av våra djuriska talanger till att tycka att det är de andras fel, att det är de som är skuld i det och det och det. Det betyder rent faktiskt att när vi nu har individer som vi tänker, ja men hur kan man välja Trump till exempel? Ingen kan göra orätt. Alla som satte sitt kryss där gjorde tydligen rätt. Trump gör inte orätt sett i det kosmiska perspektivet. Och alla de vi har synpunkter på, de borde och så vidare. Och oss själva. Inte minst också oss själva. Tog jag nog ordentligt ansvar där? Eller smet jag lite? Eller var... Jag gjorde också så gott jag kunde faktiskt. Det är hur mycket som helst som ligger i denna mening. I vår attityd till livet. Till att kunna mer och mer leva i förståelsen av att allt är mycket gott. Ett citat kommer in i mitt huvud nu som jag inte kan utan till men som jag inte tog med. Alltså det, man får alltid välja bort det. Det är som det stora problemet när man ska hålla på här. Men vår Martinus han bara på ett par rader säger all ondska, all djävulskap, allting i världen, inget av det kan kallas egentligen ont och dåligt. Det ingår, det är nödvändigt. Och det här det är ju jättesvårt om man är ny med dessa tankar. Men min förnimmelse är att det inte, jag vet inte. Men att här har vi verkligen en, att logiskt tänka. För känslorna drar iväg oss, eller hur? Och där är det Martinus säger, det logiska tänkande ska humanisera våra känslor. Så vi ser... Eller att det ska intellektualisera våra känslor så de är, inte blir till ett, bara ett beklagande över hur sakerna är. Men ett uppskattande, ett värdsättande av att saker och ting är som de är. Men den här symbolen det är ju bara en individ som Martinus har avbildat här. Och för verkligen att komma närmare in i detta med ansvar, då får vi skilja på den som har ansvar för ödet och den som utlöser ödet. Och där behöver vi två individer för att se det lite tydligare kanske. Och jag har bara gjort en egen skiss, så det är alltså inte Martinus som gör något så här banalt. Men om nu det händer någonting, nu är jag lite snabb här. Om nu det är någon som gör något obehagligt mot mig eller något mycket behagligt mot mig. Då är det som ligger här, så är den personen inte, om den gör något obehagligt så har vi en benägenhet att säga du har ansvar för att jag mår dåligt nu. Visst det gör något bra mot mig så vi klappar vi om och är jätteglada. Så det är mycket enkelt när de gör något bra. Men ändå så är den personen den person som jag själv har bjudit in i mitt liv som en utlösare av något jag tidigare själv har tagit ansvar för genom att göra någonting mot en annan person. Är vi med på tanken här? Det blev lite krångligt. Alltså, det här skulle aldrig någonsin kunna komma med samma energi om inte det var jag som
valde att göra på det sättet. Så ansvaret ligger hos mig. När den personen kommer och gör och ger mig en miljon. Tack, tack. Har jag varit så snäll? Eller vad det nu måtte vara. Eller mindre behagligt. Så är det alltså tack vare att jag själv. Så vi har alltså upphovet. Det är vi själva. Varenda gång det händer någonting. Men det betyder också att vi själva, vi allihopa, vi är både i att vara utlös skapare av händelser i livet inför andra. Alltså vi är både utlösare. För här har jag utlöst karma för den personen. Bra eller dålig. Och det är det jag får tillbaka. Så vi är både utlösare och mottagare från andra som utlöser detsamma mot mig. Men när jag har, eller den här personen har utlöst något. Man kan säga att vi är sammanvävt här i och med att den här personen kan ge mig den samma energi. Är redskapet för att visa mig vad jag har gjort och ge mig feedback. Hela karmalagen, det är ju världsaltets pedagogik. Det är det sätt vi utvecklar vårt medvetande på. Utan hela tiden att få feedback skulle vi inte kunna tänka någonting. Det är grunden för. Vi tror att det är bara det här, men nu ska jag uppleva si och så och si och så. Nej, det är grunden för att vi överhuvudtaget kan tänka och reflektera. Och vi utvecklar den sidan. Men den här personen sätter ju igång som utlöser karma. Ja, men så att precis som jag själv en gång har varit, så sätter jag en ny cirkel igång så att säga. Som betyder att någon gång i framtiden så kommer det någon och ger det tillbaka. Så vi har båda de där funktionerna i oss. Det finns inte ett sekund där vi inte utlöser karma för andra levande väsen. Ni har tankar och känslor just nu inom er. Och de tankar och känslor, de påverkar. Måste tänka på, i sitta måste jag be för en medmänniska ni vet kan behöva. Det påverkar den. Det är en karmautlösning. Det är en energi ni skickar. Eller ni sitter med andra tankar som också påverkar hela ert mikroindividerna. Så hela tiden är vi både i ett avgivande av energi där vi utlöser karma och tar på ett sätt, om än vi är medvetna eller omedvetna, då är det vårt ansvar vad som händer. För vi kommer att få det tillbaka så att säga. Och en liten text här. Människan förstår alltså inte att det själv är denna ödesbågens första orsak och betraktar utlösaren av ödesbågen som en bitter fiende. Och det är här, det är så många ställen där Martinus verkligen betonar detta. Till exempel, de flesta av er vet ju de här 7 punkterna han raddar upp om man vill med sin viljekraft träna sig i att ett bra liv så att säga. Och det nummer 1, utplåna begreppet fiende av ditt medvetande. Så detta är något han återvänder till igen och igen och igen. Och han skriver faktiskt flera ställen i den här boken som ni kan köpa till mig. Jag får inga pengar för detta. Där skriver han att det är därför jag skriver min analys. Det är alla dessa symboler för att få människorna att förstå detta. Så det här är ett område som återkommer. Och innan vi ska ha en välförtjänt paus så har jag en liten text här. Det betyder alltså att vi, när vi är dessa svingsväsen, vi är både djur men begynnande människor. Och det Martinus hela tiden försöker stimulera, det är vårt logiska tänk och det som mörkret och lidanden vi upplever. Det utvecklar ju våra hjärtan så att säga, vår medkänsla. Och då ska vi, som jag ibland säger, från baksidan av böckerna fram till framsidan av böckerna. Vi ska alltså ta ansvar för allt det här mörkret. Det är ju när vi som individer hela tiden ger igen och tycker det är de andras ansvar. Jag vill ge tillbaka och komma hit. Och det här skriver Martinus tycker jag på ett genialiskt sätt. Där det liksom inte går att, ja, och det är också i boken som kommer.
en människa måste ju representera det steg. Aha. Ja, jag trodde det var en annan text. Men man blir själv lite överraskad ibland. En människa, den kommer nog senare, den jag tänkte på. En människa måste ju representera det steg hon befinner sig på. Hon kan lika lite göra något åt sitt handlingssätt som hon kan göra något åt att hon har blå eller bruna ögon. Därför är det så dåraktigt att bli förargad, att skapa fiendskap. Det är ju därför som, ja, här kom det ju. Det är ju därför som jag visar alla dessa bilder och symboler. Alla dessa föredrag är enbart baserade på en enda ting. Nämligen att visa hur livet berättar att det är dåraktigt att ha vredesanfall och skapa antipati mot andra. Det sker helt och hållet på grund av ett ologiskt tillstånd. Så han uppmanar hela tiden att tänka logiskt. Och som någon sa, har man först lärt sig att läsa? Har ni mött någon som har tycker att jag vill inte läsa längre. Jag vill avlära mig att läsa. Och det här upplever jag faktiskt att vi har en oerhört gåva i när vi börjar förstå de här analyserna. Vi kan liksom inte avlära dem igen, eller hur? De sitter där och gör sig påmind och mer och tränar oss egentligen i detta logiska tänkande. Och det är en av gåvorna vi får. Men många i lokalen, jag tror det behövs lite luft här inne, så vi tar en paus och sen får vi höra lite vad ni har för tankar också.